på er kära vänner. Jul här. Ja, idag är det vintersolståndet. Och då är det årets längsta natt. Men nu börjar det vända igen. Ja, nu börjar vi gå mot ljusare tider. Det är ju härligt och bra. Eller hur? Mm. Så nu börjar vi... Börjar det bli ljusare igen. Härligt. Varmare och längre ljusa dagar. Visst är det bra? 2 timmar upp. Mm. Så. Detta ser jag fram emot nu. Ja. Så vi hoppas att vi får ett bättre år 2021. Istället för det här. Skitåret 2020. Med coronan och allting. Så hoppas jag vi får ett vaccin också. Mm. Ja, vi får hålla tummarna och hoppas på det bästa. Ja, vi får en trevlig måndag. Och nu är det jul och allting också. Det är bra. Hej då.